Din bror sitter häktad och polisen kallar dig till ett polisförhör. Har du skyldighet att svara på några frågor? Idag så svarar jag på 5 frågor som har betydelse för den misstänkte. Häng kvar! Välkomna tillbaka till Advokatsnack, YouTube-kanalen för dig som är intresserad av brott och straff. Mitt namn är David Massi, jag är advokat och arbetar som försvarare. Här på Advokatsnack så snackar juridik i allmänhet och straffrätt i synnerhet. Intresserar det dig? Prenumerera på den här YouTube-kanalen. Och glöm inte att klicka i den här ringklockan också så att du får notiser när nya avsnitt laddas upp. Idag så svarar jag på 5 frågor som har betydelse för den som är misstänkt för brott. Nu kör vi! Ja, hur ligger det till egentligen? Har anhöriga, närstående, en skyldighet att svara på frågor i polisförhör? Om man är nära anhörig, förälder, barn, syskon, hustru, make, så har man ingen skyldighet att vittna i domstol mot den misstänkte. Faktum är att domstolen till och med informerar om den här rätten att inte vittna. Domstolen ställer sen frågan om man ändå är beredd att vittna. Och säger man nej så behöver man inte vittna. Men hur ligger det till om man då blir kallad till ett polisförhör? Har man samma rätt att inte vittna i ett polisförhör? Och svaret på den frågan är ja. Vid det här polisförhöret så kan man säga att man inte är beredd att vittna mot sin bror eller mot sin syster eller vad det nu än må vara. Och det här är också någonting som polisen måste acceptera. Som nära anhörig har man ingen skyldighet att vittna i domstol och man har heller ingen skyldighet att lämna uppgifter till polisen i polisförhör. Men vad händer om man har lämnat uppgifter? Vi leker med tanken att man i ett polisförhör har lämnat massor med besvärande uppgifter mot sin nära anhörige som sitter frihetsberövad. Kan de här uppgifterna sedermera utnyttjas i domstolen? Om förhörspersonen som är nära anhörig väljer att inte vittna så kan åklagaren heller inte utnyttja de här förhörsuppgifterna under rättegången. Om man säger nej, jag vill inte vittna, då kan alltså inte åklagaren läsa upp vad som står i polisförhöret, vilka uppgifter man har lämnat i polisförhör. Åklagaren kan heller inte åberopa förhör med den här polisen som höll i förhöret för att den vägen få reda på vad den nära anhöriga har sagt i ett polisförhör. Om man som nära anhörig väljer att inte vittna, då kommer de uppgifter som eventuellt framkommit i polisförhör inte kunna användas av åklagaren på något sätt. Som nära anhörig så har man alltså ingen skyldighet att lämna uppgifter i ett polisförhör mot en närstående. Och givetvis så har också den misstänkte ingen skyldighet att lämna några uppgifter i polisförhör. Det här har jag tjatat om många gånger här på Advokatsnack, att man har rätt att inte yttra sig i polisförhör som misstänkt. Men framstår man som skyldig om man väljer att säga ingen kommentar till exempel? Och svaret på den frågan är nej. Man framstår inte så som skyldig bara för att man väljer att inte svara på några frågor så som misstänkt. Numera är det ju så att polisen inför varje polisförhör informerar den misstänkte om rätten att inte yttra sig. Polisen säger uttryckligen att du behöver inte ange inställning och du behöver heller inte svara på några frågor. Det är din rättighet. Om man då som misstänkt väljer att utnyttja den här rätten att inte yttra sig, så framstår man inte så som skyldig. Man får inte glömma bort att det är åklagaren som har full bevisbörda. Det är åklagaren som ska styrka att den misstänkte har begått det påstådda brottet. Den misstänkte har ingen som helst skyldighet att medverka till att utreda ett påstått brott om en själv. Bör man då utnyttja den här rätten? Rätten att hålla tyst? Ja, det finns faktiskt inget rätt svar på den här frågan. Ibland kan det vara en fördel att yttra sig och ibland kan det vara en fördel att helt enkelt hålla tyst. Och det spelar faktiskt ingen roll om man är skyldig till brottet eller oskyldig. Ibland kan det vara en fördel att yttra sig oavsett och ibland kan det vara en fördel av att hålla tyst. Men
Om man är gripen och anhållen, delgiven misstanke om brott, så är det min bestämda uppfattning att man i vart fall bör hålla käft fram till dess att man har rådgjort med sin offentliga försvarare. Det finns ingen som helst anledning att yttra sig i ett förhör innan man har rådgjort med sin advokat. Advokaten kommer att kunna ge dig värdefulla råd och också information om fördelarna och nackdelarna med att yttra sig eller med att hålla tyst. Så under alla förhållanden, avvakta med eventuella svar till dess att du rådgjort med din offentliga försvarare. Ni har nog säkert alla sett i sociala medier försvarsadvokater som går ut och säger ytterligare en frikännande dom, ytterligare en frikännande dom. Och så lägger man upp en maskad bild på en frikännande dom där det står åtalet ogillas. Och i texten kan man läsa ännu en frikännande dom. Och det kan vara så att just den domen var en frikännande dom. Men den här bilden som man då försöker projicera som försvarsadvokat, att man vinner alla sina mål, den är fejk. Det finns ingen försvarsadvokat som vinner alla sina mål. Faktum är att åklagaren vinner statistiskt sett 90% av alla åtal som väcks. Så den här bilden av att man vinner alla mål, den är en bluff. Även jag förlorar en hel del mål. Jag har en frikännande statistik på någonstans 40-45%. Vilket innebär att jag förlorar mer än hälften av mina mål. Och det beror givetvis på att en hel del av de här målen är erkända mål. Och om den tilltalade erkänner brott, ja, då är sannolikheten väldigt hög till att det också leder till en fällande dom. Och i ytterligare en stor del av fallen så är bevisningen väldigt robust. Bevisningen är ogenomtränglig. Det kan vara så att den tilltalade är tagen på bar gärning. Eller att den tilltalade har fångats på film när han eller hon begår brottet. Och i den här filmen så går det att identifiera gärningspersonen och det går också att se själva brottet utövas. I de här fallen, när bevisningen är så här stark, så här robust, ja, då leder det självklart till en fällande dom. Den här statistiken på 40-45% frikännande domar, den är jag extremt nöjd med, statistiskt sett. Men givetvis är man ju djupt besviken i det enskilda fallet när man förlorar ett mål. Och många gånger beror det på att man då är extremt engagerad i uppdraget. Man kanske har kämpat med det här målet i flera månaders tid. Lagt upp en strategi som sen till slut ändå leder till en fällande dom. Och då blir man givetvis väldigt, väldigt besviken. Men om ni i sociala medier, på Instagram eller Facebook, ser en försvarsadvokat som lägger upp den ena efter den andra frikännande domen och antyder att alla hans domar leder till en frikännande dom, då är det fejk. Ingen försvarsadvokat vinner alla sina mål. Spelar det då någon roll vilken advokat man väljer? Och svaret på den frågan är ja, absolut. Det spelar stor roll vilken advokat man faktiskt väljer. Precis som inom vilken bransch som helst så finns det duktiga utövare och mindre duktiga utövare. Och det är inte nödvändigtvis så att det är de mest kända advokaterna som är de absolut bästa advokaterna. Det finns väldigt många duktiga advokater som överhuvudtaget inte uppmärksammats i media. Men som gör ett fantastiskt arbete varje dag när de företräder sina klienter. Det viktiga när man väljer advokat är att man hittar en advokat som är pedagogiskt och retoriskt skicklig och som har ett engagemang i uppdraget. Någon som är riktigt engagerad. Har man en sån advokat med de här egenskaperna, pedagogiskt skicklig, retoriskt skicklig och har ett engagemang, då ökar chanserna för en frikännande dom markant. Ja, det här var 5 snabba frågor som har betydelse för den misstänkte. Jag hoppas att ni tyckte att avsnittet var intressant. Tryck på den här gilla-knappen i så fall och glöm inte att prenumerera på den här YouTube-kanalen. Tack för idag. Vi ses nästa måndag.